skådespelaren Rafael Edholm, 52, avslöjade under fars dag i november att han skulle bli trebarnsfar. Han och hustrun, toppmodelldeltagaren Freja Edholm Borgs, 31, väntade sitt andra gemensamma barn. Glad fars dag, alla ni pappor där ute och alla ni som ska bli pappor, bli den pappan du vill ha, skrev han på Instagram till en bild där både han och hustrun puttade med sina magar. Den ena magen puttade då lite mer än den andra och gratulationerna strömmade in till de blivande föräldrarna. Nu har bebisen äntligen kommit. På Instagram delar Freja med sig en bild av den nyfödda där hashtagen avslöjar att dottern redan är en vecka gammal. Välkommen till världen och familjen älskade Luna, skriver Freja. Andra barnet. På bilden ligger lilla Luna sött och sover iförd en brun body. Annons. Även denna gången får hon mängder av gratulationer från sina följare. Paret har sedan tidigare dottern Leona, 2. Rafael och Freja blev ett par i största hemlighet 2014. Sen accelererade relationen snabbt. Paret gifte sig i största hemlighet 2015, och ett år senare föddes dottern Leona. Rafael har barn sedan tidigare. Äktenskapet med Freja är Rafael Edholms fjärde. Han var först gift med en amerikanska och 1997 gifte han sig för andra gången med skådespelerskan Görel Krona, 59, som han fick sonen Gabriel, 20, med. Efter skilsmässan 2006 mötte han kärleken i Stureplanstjejen Dagalami, 42, och gifte sig med henne. 3 år senare var kärleken över och Rafael inledde en relation med Enköpings egen sångfågel Elin Lanto, 34. Freja slog igenom när hon vann Toppmodell 2006, en modelltävling som sändes i TV3. Hon ska först ha varit tveksam till åldersskillnaden mellan henne och Rafael, men nu verkar det inte vara några tvivel på att de två är rätt för varandra.